Nej, det är gamla OTIS 2000 VF som moderniserade av KONE. Dra mig baklänges. Kör nedåt. Nej, inte den där rösten. Så det är de mot maskinerna. Snabbare än förut. Det är inte ekorisk. Gamla OTIS. Hej. Hur går det ut, va? Kör upp. Nu står vi på andra sidan plattformen. Tredje gången.